Det är många som har bett mig att köra lite mer jailbreak här på Roblox och nyss kom en uppdatering med ett nytt rån, så jag tänker att jag, Olof och Ambo ska prata på det i dagens video, så låt oss hoppa rakt in i spelet. Okej. Okay. Så jag vet inte om ni vet mycket om den här uppdateringen, jag bara slängde in er här i spelet i stort sett. Men de har lagt till ett nytt cargo ship robbery, vilket alltså är som ett så här fraktskepp. Och tydligen så använder man helikoptrar för att råna det här skeppet. Så alltså, det är helt unikt från andra rån, för man ska flyga ut och typ plocka upp containrar med helikoptern. Aj, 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 de skjuter mig. Oh. Jag hittar någonting här. Det är polisen där uppe? Ja. Kommer ni ner skjuter. Men han sköt mig. Kom ner i här. Ja, kom. Olof. Oj, alltså, spring, spring. Spring bakom. Det kommer två. Nej, vi gömmer oss här, Klättra. Aj. Nej, de skjuter mig! Ambo, se upp, det blir taget! Upp igen! Yes. Jag kommer bli träffad här, det är inte någon chans, jag sticker upp! Jag tar en bil, kommer ni till bilen? Vänta! Är det du, Olof? Okej, ni väntar på mig! Jag kan inte springa snabbt för jag blev skadad så mycket, men alltså... Jag var så nära att bli tisrad. Här borta! Rädda mig! Jag har en bil, hörni, var är ni? Rädda mig, vid utgången! Åh nej, men det är en polis här! Ja, jag såg det. Vänta, vart är Olof? Jag kommer tillbaka och lägger. Olof också är ute. Ja, jag är ute. Jag okay, är vid den här lilla mindre staden. Japp, okej. Hoppa in. Så vi måste hämta helikopter. Jag tror vi gör det vid antingen fängelset eller polisstationen. Så jag tänker att vi ska bort dit. Vi måste ha keycards. Men kör till criminal base, andra hållet. Genom tunneln. Ja, vi kan köra till hörni, jag skaffade keycard också. Ja. Åh, schysst, okej. Okay. Men vi måste vid criminal base vid vulkaner liksom, så ja. Det blir enklast där. Jag har keycard, då kan vi hämta en helikopter. Åh nej, det kommer en... så tror du det är static, så det är inte någon polis nu. Åh! Går fram på. Ja, hejdå. Du kanske också borde ta körkort här i jailbreak. Ja, jag har inte lyckats med det än. Nej, okej. Okay, så jag tänker vi tar vapen och sen ska vi bort och försöka ta helikopter där. Du, när han flyger. Han svävade typ runt. Aha. Okej, jag ska ta med kläder så. Jag funderar på om vi ska ta en helikopter var eller en tillsammans. Jag skulle tycka att en var hade varit bättre, men jag vet inte vad som blir enklast. Alltså, jag tror att det tar lång tid, ja. Men jag funderar på om vi kan ta en och sen flyga över till liksom fängelset med en av oss. Så liksom en stannar vi liksom... polisstationen. Ja. Men visst, oj, nu är jag fylld här. Okej, ta bilar där borta. Precis, och så ni kan också tillsammans. Okej, men nu... Wow! Ja, det blev morgondopp helt enkelt. Ni vet var stationen ligger, eller hur? I staden, eller? Ja, precis. Precis vid museet. Så man kan köra upp ovanför den och sen hoppar ni över med bilen. Jag tror att det borde gå. Och du har lite rocket fuel, eller hur? Ja. Okej, bra. Så... alltså när man kör bilen. Men nej, nej, Olof, nej, nej. Blir du arresterad? Vad hände? Jag hamnade på havets botten. Okej. Du kan hålla in i skift. Men kör på berget sen och så möts vi där. Ska jag hjälpa er att ta upp där. Här är den. Ja, den är svär uppe. Nej, vi går in. Ja, vi tar en helikopter. Oh, just det, du hade ju keycard. Ja. Jag glömde bort det, jag tänkte att vi bara hoppa upp liksom, men okej. Jag fick lampa också. Ja, jag tar jag ska en polishatt. Tjena Olof, och tjena Ambo. Det var cool det med min polishatt. Snygg hatt. Okej, okay, så. Jag kör, okej, okay, Ambo stanna här. Du stannar vid polisstationen. Sen ses att du blir arresterad bara. Så typ som att du sätter det här vid bilen och hukar dig under där tills du spånar. Jag kör Olof bort till fängelset och så ser vi om det finns en till där. För jag tror att det är de enda två ställen där det kommer. Fick du ens upp en bil hit? Det var det jag försökte göra mer. Att man kör över och med liksom rocket fuel. Men jag glömde bort att Olof hade keycard så det kunde egentligen bara gå under. Men ja. Det fungerar lika bra. Ja, det är en helikopter där. Yes, klicka... Ja, du behöver hoppa ut egentligen. Jag tänkte om du kunde köra rep, men det går inte. Här, hoppa ut och så tar du den. Yes. Aj. Går det bra? Okej, okay, jag vaktar också. Jag tror att polisen kommer efter oss, men... Jag bara ser så att du flyr.
Okej, då har vi två helikoptrar och då behöver vi bara en till. Så vi kör tillbaka och väntar tills den spånar där borta. Och sen hoppas jag att vi alla tre kan få en. Kan man släppa bomber? Ja, vi kan klinga ben så bara, woo! Cool. Nej, vad coolt! De har lagt till en så här funktion för att lyfta upp bilar. Det är alltså, grejen är att när, jag tror att när typ militärhelikoptern kom, då fanns det en bugg som man kunde göra så också. Men nu har de lagt till det som en funktion så man kan göra det så här på bra sätt. Då kan jag få mig att det bara går med bilar som är tomma, så om någon sitter i bilen tror jag inte att det går tyvärr. Vi ska se, här går det. Ja. Woo! Kolla in det här va? Woo! Det är nu också testade det där. Ja, så klickar G och sen bara håller över den så kommer det vara som en liten bar som laddar upp. Och sen är det bara att plocka upp bilen. Jag har en blå bil under mig. Ja, där! Ja! Och så tänkte jag att polisen kunde använda det för att fånga så här bovar. Det hade varit så bra. Oh. Och nu är det till helikopter. Okej, hur ska jag nu? Vi måste vänta för Ambo i AFK för stunden. Så... Men gud. Ja, vi får bara vänta en stund. Nej, de arresterade honom! Mm, ja. Det lugnar mig med en bil. Ja, bra idé. En Bugatti. Jag är tillbaka, hörni. Förlåt. Du är precis arresterad. Nej! Ja, jag kommer plocka upp dig så finns det säkert en helikopter vid fängelset. Så grejen är så här. Jag vet inte hur rånet går till eller så. Jag gissar att det är ungefär som bilarna som vi provade på nyss. Men vi måste först hitta vart det här skeppet åker och sånt. Och det är såklart i havet. Jag tror jag såg det tidigare. Okej, okay, ja men då åker vi åt det hållet. Vart det nu är. Okej, så ja, det var här borta, eller? Ja, jag tror nog runt ön, faktiskt. Det här är en fabrik. Jag skulle gissa att den typ kommer ut och sen tillbaka efter ett tag. För alltså, det finns inte så här... Det är inte en ö egentligen, för det är en massa berg på den sidan. Men jag såg den här borta, liksom. Ja, jag hoppar ut! Nej! Nej! Oh, nej! men jag gissar att vi bara kan vänta här ett tag. Jag dog. Nej! Okej, vänta. Vart är du någonstans? Vulkanen. Okej, jag kommer dit. Vi räddar dig. Vänta lite. Vänta, jag hörde precis en tuta. Va? Skeppet är där borta! Oj, oj, oj. Okej, så du kommer in från en ö ute i havet. Okej, vänta. Ja, vi får skynda oss. Jag vet inte hur lång tid vi har, men vi åker och hämtar Ola först. Det är viktigast nu. Jag måste ha en till helikopter för honom. Okej, jag ser det. Ser du våra helikoptrar? Kom igen, kör. Och flytta på dig, militärhelikopter. Så okej, det finns en där, grymt. Men ja, den är precis bakom alltså museumet och allt det där, så det är bara att flyga efter okay. oss när du har tagit den. Så där, yes. Åh, nu kommer jag in. Okej, ja. Så det är bara att klicka G och sen tror jag att den borde liksom ladda på containerna som är på skeppet. Vi får se. Yeah. Så vi ska bara landa på den eller? Jag tror inte du behöver landa ens. Alltså det är bara att sväva över. Nej, nej, någon kraschar min helikopter. Åh, oh, försiktigt. Oh, nej. Okej, okay, så jag kan ta en. Oj, man måste liksom fylla med här. Åh, oh, hallå, skeppet har så här pistoler på sig. Eller alltså stora raketavfyrare. Hur ska vi greppa tag dem i såna här? Okej. Okay. 3G och sen bara håller in. Och du måste sikta in dig på en. Jag fick container. en. Åh, oh, snyggt. Ja, jag fick. Jag tappade min, tror jag. Okej, vi ska se om jag kan ta en. Så, alltså ser ni på längst fram på skeppet? Det är som en så här, militär sak som stoppar oss. Okej, jag har en låda. Okej, jag har en. Åh, det var så svårt. Vad ska vi göra med lådan? Vi ska till hamnen med dem, men jag måste hämta den också. Kom igen nu, nu. Okej, kan någon uppehålla den där saken? Bra, okej, vi ska se. Ja. Jag åker dit. Kom igen, greppa. Yes, okej, jag har den. Flyg. Ja, men kör. Nej, man tappar! Ja, man tappar om man blir träffad! Oh. Men du kommer landa i vattnet, du kan ta den. Jaha, okej, okay. Vi ska se, vart hamnar den? Det är för mig i alla fall. Okej, okay. Ajajaj, jag har så lite liv, ett skott jag blir... Ja, då förlorar jag. Hoppa in i min annars, om du inte... Okej, okay, jag... Ah, nej, du skjuter på mig! Ajajaj! Alltså, om jag blir träffad en gång, då förlorar jag, men jag måste ta en. Du kan hoppa in i min om du vill, eller ska jag kan försöka distrahera dem. Nej, men det är lugnt. Jag gissar vi kan göra en gång till. Men vi kör bort hamnen. Kom hit. okay. Jag vill bara se när man lämnar av helt enkelt. Så det är bara att droppa in dem i hålet här borta, tror jag. Yes, jag fick göra in min. Ah, så den här öppnar upp. Ja, precis. Alltså, gud vad coolt. Ja, vad coolt. Och så ser jag. Där borta kommer Ambo. Jag ska gå för en gång till. Här är taket. Nej! Försiktigt. Vad hände? Du sitter fast i den. Ja, du sitter fast där i. Och sen hur ska jag kunna göra det här? Det nej! Flyg uppåt. Och sen åker du bort hit så kommer den öppna upp taket och så bara släpper ner den. Ja. Kom igen, du klarar det?
Oh. Ner då. Hjälp mig. Sjönk min helikopter. Nej. Okej. Okay. Och släpp. Klicka G. Aha. Så, grymt. Okej. Okay. Jag undrar hur ofta skeppet kommer, för jag lyckades inte nu för jag hade så lite liv, men jag ger gärna ett försök till, om jag inte kan flyga direkt nu. Den är kvar, ja. Så jag chansar på det. Nu har jag fullt med liv igen, så det är lugnt. Det är skeppet kvar? Ja, så då man kan ta två stycken lådor totalt, så ni har chans att ta en till om ni inte redan är. Ja, men kolla jag kan se till utanför. Ja. Simmar mitt ut i havet. Det är bara en kvar, det är någon annan som försöker ta den. Åh nej. Ta dem i vattnet, det ligger en i vattnet här. Jaha, det är lugnt, jag tar det där. Yes, yes, flyg, yes. Jag ligger den stora sista. Okej, det här rånet är kaos, men det är helt otroligt. Alltså. Nu när jag plockade upp den i vattnet. Åh, sikt, vänta, kom med mig. Vad coolt. Vänta, Olof, förlorade du helt eller? Ja, men nej, men jag simmar ute på en liten ö. Ja, du är där ute vid det där fängelset, eller? Ja, eller den lilla ruinen här. Ja, okej, vi kommer att plocka upp det strax. Jag ska bara gå och lämna in min låda. Ja, vid skeppsvraket, liksom. Ja. Jag kommer att hämta dig. Jag tror att det är ett hemligt så här, fängelse som är så här, svårt att fly från. Oh, där är Carl och flygplanet. Hoppa inte ner i hålet. Nej. Jag såg inte så mycket man fick för det här, så nu ska vi ta och kolla in det. Bam. Oh. 2300, Och det är inte så illa. Det är min var inte så mycket mer så. Aha, jag tror okay. De är olika värda så beroende på så här, vilken låda det är. Ah, okej. Okay. Ja. Men det är inte så dåligt ändå. Alltså, man får ju bra med... Ja, det där vet du kanske. Ja, jag tror det. Man får bra med pengar för ett ganska... Alltså, det är inte supersvårt jämfört med så här, mot poliser. För poliserna kan knappt fånga in en, utan det är skeppet själv som försöker stoppa dig. Ja. Men om man är ensam är det nog mycket svårare, för då är det bara dig som det skjuter efter. Så... Precis. Nu var det ju ändå ganska svårt, för vi var rätt många. Ja. Ja, ska vi testa om någon står på containern medan någon drar den? Ja, det kan ju vara. Jag har ju en, så vänta. Vill ska jag hoppa över, eller? Okej, vänta, jag hoppar ut. Jag kanske borde låsa den här. Okej, kör. Okej, nu går vi upp. Ah, det är en annan helikopter! Okej, vänta, kom ner. Det står att jag kan hålla in i repet. Jag vet inte om jag gör så att du släpper den där då, eller om jag kan åka med. Men... testa. Ja, är det okej om jag provar? Skönt till då att du förlorar den där, men okej, vi kör. Okej, nej, det går inte ens. Wow! Oh. Okej, ja. Jag tror att det är bäst att lämna in den. Men, innan du gör det, kan jag bara prova. Om jag kan klättra upp här. Aj. Kan jag hoppa ner här? Ner i hålet? Jag provar. Okej, vad faller du i banan? Och så förlorar man. Okej, men då vill vi prova på rånet. En sak till jag vill göra innan vi slutar. Det är att jag vill se vart den nya helikoptern är. Och jag gissar att den är vid flygplatsen. För det är där de brukar ha liksom, flygfordonen, liksom. Men är ni kvar vid hamnen? Jag är precis för dig. Jaha, ja, det var du. Eller? Ja, där är du. Ja. Vänta, får hoppa på repet. Okej, kör bort till hamnen, Olof. Och sen kör vi tillsammans till vad sa jag? Flygplatsen. Så, plocka upp Ambo också. Här, kan du gå på rep? Yes. Okej, bra. Du vet helikopter eller flygplatsen är? Ja, precis. Wow! Jag hoppas att det är en billig helikopter, för den ser riktigt nice ut. Men den är säkert dyr. Så vi får se. Jag bara svingas runt. Aj! Där är planet. Vart är helikoptern? Aj! Okej, vänta. Jag ser bara två plan. Aj! Okej, så den är inte här, tydligen. Så aj. Fuck upp mig och så kör vidare till typ... Ja, vart är det? Det måste finnas någon helikopterplatta någonstans, eller? Det är som en rund, liten helikopter. Ja, men då såg jag den tidigare här. Ja, jag såg den som hade den. Ja, den är på garaget kanske, eller? Nej, här borta på taket. Är det den? Ja, där! Ja, det är den! Jaha, men hur kommer den upp hit då? Ja, det kanske är en trappa. Jag blev smackad in i huset. Okej, den kostar 190 000 och sen... Ja, man kan klätta upp där. Vet du hur mycket jag har egentligen? Jag har... 233 000! Okej, jag har råd med den här. Varför inte? Vi köper den. Little Bird heter den. Ha! Inte så illa. Alltså, Olof, vad gör du? Jag donkar in honom i byggnaden. Aj! Nu ska jag in i mina propeller. Och vänta, det kommer en så här väska här. Hallå, är lilla väskan? Ja, det måste landa först. Kan jag plocka upp saker med den här också? Jag ska visa att jag kan det. Ja. Vänta, dra ner mig bredvid väskan. Ska jag ta den i luften? Woo! Kom igen, Dambo. Får du lag på väskan?
Ja, jag tar den. Kom igen. Kom igen. Jag undrar om jag kan hänga när jag har den också. Jag tror att du får den direkt liksom. Ja. Aha. Vänta, okay. Vänta, kan jag doppa in i Lamborghini? Jag vill bara se om man efteråt om man har plockat upp en bil, om man kan sätta sig då. Jag vet inte. Vänta, testa. Ta mig lite närmare. du var soppa ut tror jag. Ändå. Ja, jag kan hoppa. Ja. Nej, jag kan inte. Ah, okej, okay, så är det bara tomma. Det är lite det kanske synd. För att jag inte har bilen heller. Nej, men det, alltså, jag får möta, det stod att man bara kan ha tomma bilar liksom, vilket är synd. Ah. Men gud! Aj, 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 aj. Kan du plocka upp? Ja, okej, vänta, det var inget. Går det bra? Trångt, nej. Du kanske måste ha körkort i ett flyg också. Ja. Så okej, okay, ja, kör upp oss i kranen. Ja hörni, då har vi kollat in på det nya rånet här i Jailbreak samt den nya helikoptern och liknande. Jag hoppas att ni tittar om dagens video här av spelet och tack så mycket till Ambo och Olof som var med i dagens video. Glöm inte att gå in på deras kanaler, de finns länkade i beskrivningen nedanför. Så till om dagens video så får ni som sagt lämna en like nedanför och glöm inte också att prenumerera på våra kanaler och så får ringklockan så att ni visar några av våra framtida videos. Så hörs vi imorgon i nästa och nu tycker jag vi hoppar. Hejdå! Woo! Fallskärm. Jag fick ingen fallskärm. Jag fick ingen. Alltså gud.